vi att Nordeas beslut om att flytta huvudkontoret från Sverige till Finland väckte starka reaktioner både från privatpersoner och fackliga organisationer. Ja, kunderna flyr. Så lät i alla fall rubrikerna. Vi ska kolla lite grann hur det har gått med det där. Välkommen hit, säger vi till Jens B. Nordström. Tack. Har vi fått några siffror på att det verkligen är så att man har lämnat Nordea som bank? Man har fått indicier. Man kan ju säga så här att Nordea har försökt gjuta olja på vågen och säga att det har inte varit så mycket reaktioner. Mm. Deras konkurrenter, SEB och Danske Bank, när vi intervjuat dem, har sagt att vi ser ett jättestort tillflöde av kunder. SEB pratade om att de hade en 100% ökning av deras onlineansökningar. Mm. Men det var ju i de här dagarna precis efteråt när man märkte att när folk var upprörda när det här diskuterades. Mm. Nu märker man att det är mindre diskussion om det här mellanläget. Att nu står det lite genom väger. Börjar det här klinga av eller kommer det här att fortsätta? Nu tänkte jag fråga, vad tror du? Men jag håller inne med den och frågar istället varför Nordeas vd, som heter Björn Wahlroos, han står skriven som privatperson i Sverige, men han ville ha företaget till Finland, där han ju kommer ifrån. Hur tänker du där? Alltså, det här är någonting som folk har diskuterat. Björn Wahlroos är styrelseordförande, ska vi rätta till också. Mm. Men han har ju flyttat till Sverige. Han skrev sig i Sverige 2014, trots att han är född och uppväxt i Finland, av skatteskäl. Och det här var en diskussion i Finland. Då var det, är Björn Wahlroos osolidarisk med Finland? Är han, vad säger det här om vårt klimat? Så det var en debatt i Finland om det. Mm. Och många i Sverige slog sig för bröstet för det. Samtidigt säger ju en del också att ja, men man måste ju skilja på Björn Wahlroos som privatperson och Nordea. Men rätt uppenbart är att han är en person som shoppat runt lite grann och försökt hitta det som är bra för honom. Men alltså, som privatperson skriver han sig i Sverige för att det gynnar honom skattemässigt. Mm. Och företagsmässigt så flyttar han till Finland för att det gynnar honom skattemässigt. Vad gör, alltså vad signalerar det till Nordeas kunder? Ja, man kan ju säga så här, det är ju många som har upprörts över det här och tycker att ja, men det här verkar ju vara en bank som har bristande solidaritet. Finns ju de som har framfört synpunkter på. Samtidigt så är det ju det som säger att ja, man måste skilja på begreppen här. Björn Wahlroos och Nordea är inte samma sak. Och det bör man inte diskutera i samma andetag. Vad som är rätt perspektiv där får man väl var och en avgöra. Men det har varit en diskussion om det. Att fackförbunden reagerar och agerar, vad får det för effekt tror du? Alltså, det är ju ett antal fackförbund. Kommunal är ju den största. Handel, transport har ju redan nu sagt att vi tänker sälja av våra tillgångar och flytta från Nordea. Mm. Och det där är ju ändå näsbränna, för det är ganska mycket pengar. Det är ju miljardbelopp ändå som det handlar om som de flyttar ut. Så det är ju en näsbränna åt Nordea. Men sen så märker man också att Kommunal försöker ju nu trumma upp intresset för att få det här att rulla vidare. Kommunal driver ju en process där man försöker övertyga övriga LO-anslutna fackförbund att de ska göra samma sak. Mm. Och det är väl det som jag tror Nordea är lite orolig för just nu, att nu börjar det lugna ner sig, nu börjar det klinga av lite igen. Det sista Nordea tror jag önskar sig just nu är att det ska komma ytterligare fackförbund som gör samma sak. Men vad tror du kommer hända då? Jag tror just nu att vi människor är ju lite slöa av oss, att vi har en tendens att vara arga ett par dagar, rasa dängan även i bordet. Och sen när man har sovit på saken ett par gånger så blir det kanske inte så mycket mer. Händer inget mer så börjar det här nog klinga av. Men det finns fortfarande en latent vrede här. Dyker upp någonting ytterligare så skulle det kunna få den snöbollen och rulla vidare. Vi får fortsätta följa det helt enkelt med din hjälp. Tack snälla. Tack.